specialtröja som går upp CDF. Kuratorsfri. Här. Designad av Fabian. Säljs bara här idag. Så vill ni ha den här så kan ni köpa den här nu. Säljs av Piratpartiet. Alltså all liksom vinst går till Piratpartiet i Piratpartiets verksamhet. Går att köpa den här som ni har idag. Kan jag rekommendera den. Och i övrigt så tänkte jag ta och visa lite av den nya kollektionen som Piratpartiet har börjat med här idag. Jag ska ta det idag. Jo, ska jag säga. Jag ska ta den väldigt kort. Jag ska ta den väldigt snabbt. Vi har en ny tröja som har behovspyramiden på sig. Finns att köpa här. Finns att köpa i Piratkoppen. Vi har en specialtröja med namntryck på. Som man alltså får sitt eget namn på Piratpartiet. Den är special och säljs bara här idag. Då får man en tröja med sitt namn och med Piratpartiet. Den finns i svart och den finns i svart. Han finns i lila också. Finns i lila. Vi har en Keep Calm, en Vault Pirate. Också jättesnygg, finns här och i Piratkoppen. Finns med nya grafiska profiler. Äntligen, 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 äntligen har vi nya grafiska profiler i Piratkoppen. Wow, det tog bara ett år. Vi har något nytt och coolt. Vi har en reflexväst med P-loggan och ens eget namn på. Den är också special bara idag. Den kanske kommer dyka upp senare i Piratkoppen också. Men om man vill ha en cool reflexväst med sitt eget namn på och till exempel demonstrationer. Så now is the time. Och till sist en lila tröja med nya grafiska profiler. Och när jag säger till sist så menar jag inte till sist, så jag menar till näst sist. Vi har också en sån här cool grej, ett nyckelband med namntryck och Piratpartiet. Finns också här bara idag. Så jag ska inte uppmana er till att man följer en massa pengar, men... Okej, då ska jag göra det. Ni ska spendera alla pengar i Piratshoppen. Men tips är, gå först till bar och spendera lite pengar. Där kommer vi spendera mer pengar sen i Piratshoppen. Jag vill önska grattis till Piratpartiet och alla oss här och säga att ni är fantastiska människor. Tack!